Ja, jag sitter rolig här med något riktigt tungt. Om inte en bukares. Fan, men. Kommer här nere. Ser något ljust. Unna med unna. Upp. Unna med unna. Det är fint. Det är en skaplig jävel. Ja, om jag inte sitter på fel ställe. Nej, den där är stor, det ser du. Kolla här nu. En skaplig bit. Oh, jävlar! Vilken gris! Vilken jävla bit! Vilket svin! Yes! Det var pojkar som fick. Det var han som ryckte på. Nej. Fy fan! Vilken jävla klump! Jag tar en bild med han. Här då! En mängd av fisk här precis, och hela branten, hela vägen här.